Bilen lämnar fältet, öppnar och gör två, affair day. Två affair day till täten, andra, sedan tre, bidessled ett global debay fram invändigt. Till täten, två affair day, tre bidessled socks kvar på utsidan, sedan tredje, ett global debay. Där finns i andra spår sex pole position. Ur den första svängen, två affair day i täten. Fortsatt utvändigt, nummer 3, Bidassel Socks. 2, Fair Day i 500 meter, kilometer, kilometer 09,7. Tar över, gör nummer 3, Bidassel Socks med två varv till mål. Fram i andra spår, då, nummer 1, Global Dubai. Ett Global Dubai som nu får ta över täten. Tredje då, nummer 2, Fair i andra spår, 6, Pole Position. Sedan på inner nummer 4, Dundias, sist i fältet, 5, Jetborn. Framme i andras på nu också nummer 6 pole position. De kör på flera håll här i det andra loppet. Ett global debay med 6 pole position på utsidan som galopperar. Vi har varvat på 10,1. 6 pole position har galopperat bort sig. Ett global debay finns i. Diskvalificerad nummer 6 pole position Magnus A. Ljuse. Händelserik inledning på årets upplag av Lyon Grand Prix. 1500 meter mindre än så till mål. Ledning för Johan Untusteiner tillsammans med nummer 1 Global Dubai. Som alltså varvade på en 10,1 har i ryggen. Nummer 3 Bedazzled Socs. Tredje är två, fr -Day. sedan fyra Dandias. Avslutar ju och fortsatt nummer 5 Jetborn. Samtliga uppradade på innerspåret. Global Dubai kommer till 1500 meter. Kilometer 13,3. Med nummer 3 Bedazzled Socks i ryggen. Fortsatt tredje, 2, Affair Day. Sedan 4, Dandias och fem Jetborn. Dessa fem uppradade på innerspår ute på slutrundan, mindre 900 meter till målet. Ett Global Debay före 3, Bedazzled socks och två och 2, Affair Day. Fortsatt uppradade, inga rörelser i fältet. När vi nu ska ut på den sista bortre långsidan så är det ett Global Debay som leder nu ut i andra spår, nummer 2, Affair Day som försöker längre ner. Samtidigt så nummer 1 Global Dubai kommer till 2000 meter på 14,5. Uppe utvändigt nummer 2 Affair Day. I andra utvändigt avvaktar nummer 4 Dandias. Ryggledaren för 3 Bidasselt också, när vi nu är inne i slutsvängen. Ledning för nummer 1 Global Dubai. 2 Affair Day finns på utsidan. Där i andra utvändigt nummer 4 Dandias. Ryggledaren för 3 Bidasselt också. Grepp med 300 meter kvar till mål för invändning nummer 1, Global Debay. 2, Fair Day finns utvändigt där bakom. 4, Dan Dias och 3, Bidazzled Sox. Inför upploppet, Global Debay. I andra spår nummer 2, Fair Day. Här kommer nummer 4, Dan Dias, längre ut i banan. 2, Fair Day med grepp har sista biten. 4, Dan Dias.